Vuxenutbildning. Jag heter Camille von Greif och är direktör på myndigheten och ska också fungera som moderator på våra seminarier. Skolforskningsinstitutet är en nischad men vass myndighet som håller på med att stödja de verksamma i skolan med att bedriva undervisning på vetenskaplig grund. Ett svårt men häftigt och spännande uppdrag som de verksamma har fått i med skollagen från 2011. Det gör vi genom två huvuduppgifter. Det ena är att vi tar fram systematiska forskningsöversikter. Vi ska prata om en sån idag. Det andra är att vi finansierar praktiknära skolforskning. Och det kommer vi prata om imorgon. Ett exempel på det. 9:15, den här antecknad tiden. Men idag ska vi prata om individanpassad vuxenutbildning och den systematiska översikt om det som vi släpper idag faktiskt. Ja, vi ska göra det då med Pontus Wallin som är projektledare, varit projektledare för den här rapporten och forskare på myndigheten. Och vi kommer göra det med Hanna Sällström Jonasson som är rektor på Komvux här på Gotland. Så det ska bli väldigt spännande. Innan vi inleder den diskussionen så säger jag också att ni i publiken kommer få möjlighet att ställa frågor mot slutet. Frågorna har en begränsning på 2 meningar. Har man en fråga som är längre än 2 meningar får man skriva ett långt mejl till Pontus som glatt kommer svara på det efter seminariet. Innan vi drar igång det så tänkte jag säga någonting om vad en systematisk översikt är för någonting. Man kan ju fråga sig, är inte alla översikter systematiska? Och det gör de ju förstås mer eller mindre. Det som särskiljer våra översikter kan man sammanfatta i 3 olika aspekter. Det ena är att vi har väldigt höga ambitioner med att fånga all forskning egentligen över hela världen som berör den frågan som forskningsöversikten handlar om. Vi liksom scannar igenom alla databaser som finns tillgängliga. Det andra är att vi har höga krav på transparens och berätta i översikten vilka steg vi tar och varför vi tar dem. Och det tredje, det är att översikten landar i en syntes där vi försöker liksom berätta vad forskningen samlat säger om en fråga och inte bara de enskilda studiernas resultat i sig. Utan vi försöker samla forskningen och liksom vad är det för budskap som de forskningsstudierna ihop kan ge till lärare och förskollärare. Så det är det som är vad en systematisk forskningsöversikt är. Så om man tänker sig, nu har vi inte någon PowerPoint nu så att med risk för att skjortan åker ur byxan så kan man se som att vi börjar den här liksom som en tratt där vi högst upp börjar processen och där har vi destillerat fram en forskningsfråga ihop med lärargrupper, ihop med liksom där vi har inventerat forskning etc. Vi har en riktigt spetsig och bra forskningsfråga. Vi tittar igenom alla databaser vi kan komma på och får oftast en sådär träff på kanske 10 000 studier. Jag tror att just den här översikten så är det nästan 17 000 studier. Det är alltså en enorm mängd forskning som kanske kan vara intressant för oss att ta med när vi gör den här syntesen i slutändan. Men alla de där 10 000 eller 17 000 studierna är inte har så pass hög kvalitet eller är så relevanta i relation till just den forskningsfrågan som vi har. Som vi utgår ifrån att de liksom är intressanta att ha med. Så att den här tratten trattas ner vart efter och vi läser abstract och vi kontaktar forskare som läser abstract åt oss och liksom, man gallrar bort mer fler och fler studier. Till slut så står vi där med de studier som vi tycker är de allra bästa ur både kvalitets- och relevanssynpunkt. De kan förstås skilja sig i antal. I den studie som vi ska prata om idag tror jag att det är 15, men det har varit upp till 80. Men ganska vanligt för oss har varit att landa på ungefär 20-25. Det kan låta lite då i relation till de här 10 000 från början, men det kan vara nog så svårt att, så att säga, se vad de tillsammans kan ge. Men det tror vi också att det är ett starkt bidrag till lärare och förskollärare som läser det här, att vi har gjort den så knådningen åt dem så att de ska läsa alla de här studierna sig. Så det är liksom kort om vad en systematisk översikt är. Innan vi går in på själva resultaten från den här översikten så kommer Pontus och Hanna för ett samtal här för att liksom inviga er lite mer i ämnet och vilka utmaningar som Komvux i Sverige står inför. Så jag lämnar ordet till er.
Okej, stort tack Camille och hjärtligt välkomna. Det är jätteroligt att vara här och presentera den här översikten. Det är ett väldigt viktigt område, komvux. Sverige är speciellt att vi har en så välutbyggd vuxenutbildning. Och komvux fyllde nyligen också 50 år, vilket visar att det är en institution i Sverige. Och vi har också fått uppmärksamhet från utlandet. Det har varit en sydkoreansk forskare hos oss som är intresserad, har varit intresserad av hur organiserar man vuxenutbildning i Sverige. Vad är det som gör att det fungerar så bra? Men det finns också en del utmaningar med vuxenutbildningen. Elevgruppen som sådan är väldigt heterogen och förändras också över tid i samband med bland annat migration. Komvux har ju växt ganska kraftigt och i den senaste statistiken som publicerades av Skolverket här förra veckan så kan vi se att komvux fortsätter att växa. Och komvux har ju numera till exempel fler studerande än inom gymnasieskolan. Jag tänkte fråga dig Hanna, du har ju en väldigt spännande bakgrund, du är lärare och nu rektor här på Gotland inom vuxenutbildningen. Kan du utveckla lite hur du ser på utmaningarna inom vuxenutbildningen idag? Jag är som sagt lärare och rektor på vuxenutbildningen här på Gotland. Men jag har inte så jättelång erfarenhet av just komvux. Men det tänker jag ibland, det är en fördel som vi pratade om innan. Men det som Pontus nämner, alltså den heterogena elevgruppen, kopplat till liksom språklig bakgrund, ålder såklart. Det är liksom 20, men vi kan ha elever som är närmare 70 ibland inom SFI. Socioekonomisk och utbildningsbakgrund. Vi har till exempel alltifrån elever som inte kan läsa på sitt eget modersmål till yrkesverksamma till tidanställda personer som vill yrkesväxla. Så den spännvidden är ju enorm. Och det som en av de stora utmaningarna är ju också just stöd och individanpassning. Det är ganska starka skrivningar eller väldigt starka skrivningar i styrdokumenten. Men man kanske inte alltid ser det på kommunal nivå till exempel. Utan jag skulle säga att vuxenutbildningen fortfarande är relativt marginaliserad utifrån vilka resurser man tilldelar oss. Vilket gör att vi får hitta olika kreativa lösningar, vilket jag tänker att de flesta rektorer idag gör. Men det kanske också gör att man inte kan uppfylla den likvärdighetsprincip som finns i den svenska skolan. Hur ser du att förutsättningarna inom komvux har förändrats över tid och hur förmår ni följa med? Förutsättningar, nu har ju inte jag jättelång erfarenhet, men jag kan ju läsa och jag har väldigt erfarna kollegor. Och det som förutsättningarna nu tänker jag, de senaste, jag tillträdde 2017 och efter det som var mellan kunskapslyftet fram till då så att säga, där hade vi kanske komvux till viss del tillbaka, men nu så med den migration som har skett och med de kompetensförsörjningsbehov som finns så finns kanske inte förutsättningarna inbyggda i strukturen. Man hänger inte med kanske både nationellt på politisk nivå men även på lokal nivå vad det gäller resursfördelning helt enkelt. Ja,
någonting som också är tydligt och som Skolverkets statistik visar är ju att distansutbildning ökar, eller är ganska stort inom komvux. Och det är ju någonting som inte förekommer inom barn- och ungdomsskolan. Där finns det experiment med fjärrundervisning, alltså att utbildning sker på olika plats, men vid samma tidpunkt och i klassrumsmiljö. Men distansundervisning är just att man lägger ganska stort ansvar på elever att själva strukturera sina studier och arbeta hemifrån och sådär. Och det, inom gymnasiegrupp så är det ungefär 30% som går via distans. Hur känner du att ni kan? Hur påverkar det er? Det som är svårighet, alltså de elever som läser på distans har ju jag som rektor och huvudman är lika stort ansvar för som de elever som vi har i liksom den egna i huset, så att säga, om man liksom tänker om det som ett hus. Medan distanseleverna blir svårare för oss att följa upp. För en del kan det passa jättebra, men för andra så kan det vara svårt för oss att identifiera vilka det är som behöver stöd och den individanpassning som styrdokumentet säger. Så att det är plus att jag kanske inte, eller studieyrkesvägledare, vet att några studieyrkesvägledare som sitter här. Det är kanske bara ibland är studieyrkesvägledare som man träffar och kanske inte blir varse om att det finns pedagogiskt stöd inom de olika organisationerna. Vi har ett bra sådant stöd, men om man inte får upp en kommunikation med eleven så blir det svårt att ge den. Så det är en utmaning för oss att tydliggöra det. Jag tänkte, det här är en fråga som jag kommer tillbaka till sen i slutet, men vad skulle du säga att ni behöver för att bedriva en verksamhet och en undervisning av den här kvaliteten? Vi behöver, jag tänker att, och det kanske är lite kontroversiellt att säga, men jag tror att faktiskt till exempel Skolinspektionen, nu har man börjat rikta in lite siktet på vuxenutbildningen, och jag välkomnar det i alla fall, för att det finns, jag upplever som kom från gymnasieskolan, började arbeta där i början på 2000-talet, och då var det också så på, om man ska dra en parallell på gymnasiet, så hade det varit ganska liksom fritt spelrum under ganska många år. Då hade var mest grundskolan man tittade på. Sen så under 2000-talet så kändes det som att man började boxa in ganska mycket. Och det är det som kanske är på väg inom vuxenutbildningen nu. Det kan ju upplevas som väldigt jobbigt och torrt och fyrkantigt. Men jag tror utifrån ett likvärdighetsperspektiv så är det bra. Right. Jag tänkte att du får komma tillbaka senare, lite senare. Men nu tänkte jag gå igenom lite grann resultaten av de här systematiska översikterna som vi alltså publicerar idag, som heter Individanpassad vuxenutbildning med fokus på digitala verktyg. Och det är ju så att, lite som Hanna var inne på, de senaste decennierna så har metoder utvecklats för att undersöka och utveckla kvaliteten i utbildning, framförallt inom barn- och ungdomsskolan. Vi har genom till exempel internationella kunskapsmätningar verktyg för att utvärdera kvaliteten och jämföra mellan olika länder. Inom vuxenutbildningen finns inte det. Vi har ju IAC som studie, Program for the International Assessment of Adult Competencies. Men den tittar ju på vuxna personer och vad de har för kunskaper senare i livet. Och det kan ju vara kunskaper som de har från den tiden de gick i skolan. Så den här studien studerar ju inte vuxenutbildningen igen. Det här kan ju påverka då att inom barn- och ungdomsskolan så finns det också ganska omfattande forskning som delvis använder data från internationella studier, men också att det finns ett intresse för att beforska vad som händer i klassrummet
Tyvärr då inom vuxenutbildningen så är inte det, det finns inte samma intresse. Så forskningen inom vuxenutbildning är fragmenterad och i vissa fall på ett tillbakagångsfenomen och att den är ganska begränsad till början. Det finns ju naturliga anledningar till det här. Vuxenutbildningen är strukturerad på olika sätt i olika länder. Den är inte standardiserad som barn- och ungdomsskolan. Så det kan också bli svårt att göra jämförelser mellan länder. Men komvuxutredningen som kom nyligen då, den var ju väldigt tydlig med det här också att tyvärr så saknas det en hel del forskning, vilket gör det svårt att studera och få kunskap om vad som är god undervisning inom vuxenutbildningen. Samtidigt är det så att lärare är ålagda att bedriva en undervisning som vilar på vetenskaplig grund. Det är då lite problematiskt att det finns ett sånt krav, men så saknas det då en hel del forskning. Och styrdokumenten, läroplanen för komvux, är också tydlig med att undervisningen ska vara individanpassad. Men då är då frågan, men finns det någon vetenskaplig forskning som kan säga någonting om vad är då individanpassad vuxenutbildning? Så, genom att göra en systematisk översikt så kan vi sammanställa den forskningen som ändå finns. Och det är det vi har gjort med den här då. Och det är en ganska lång process, det tar ett år ungefär. Och som Camilo nämnde så har vi samlat ihop ungefär 17 000 studier som vi sen har börjat gå igenom och granska deras relevans och kvalitet för våra frågeställningar. Och hur kom vi fram till de här frågeställningarna? Ja, det var inte bara genom att studera styrdokumenten, vad är lärare ålagda att göra, utan vi bjöd också in lärare i behovsinventering och andra verksamma inom komvux för att höra, vad är det för behov som finns ute i verksamheten? Och då framkom två huvudaspekter. Det ena var det här med individanpassning. Hur gör man i praktiken för att individanpassa undervisningen? Och det andra var det här med digitala verktyg. Hur kan digitala verktyg användas inom undervisningen för att öka graden av individanpassning? Så det resulterade i två frågor då, för översikten. Där den första är vad kännetecknar individanpassad undervisning som möter vuxna elevers olikheter. Och den andra var hur kan lärare använda digitala verktyg för att individanpassa undervisningen. Och för att besvara de här frågorna så rekryterar vi också tre experter. Där Andreas Fejes är Sveriges enda professor i vuxnas lärande på Linköpings universitet. Stefan Krastinski som är professor vid enheten för digitalt lärande vid KTH. Och Staffan Nilsson som är docent vid institutionen för pedagogik och didaktik vid Stockholms universitet. Och Staffan har också gjort förstudien för den här översikten. Och de är då med i hela processen att formulera forskningsfrågorna, att hjälpa till att sortera fram de studierna som kan besvara de här frågorna. Och det gör de var för sig, så vi har en blindad process så att experterna måste vara överens om vilka studier som kommer med i det slutgiltiga urvalet. Och sen är de också med och sammanfattar resultaten och analyserar resultaten för att sen presentera resultaten i det här resultatet. Och vad vi var måna om var att inte ha en inställning till arbete med digitala verktyg som om det vore antingen för eller mot en digitalisering av vuxenutbildningen. För hur skulle det vara om man på arbetsplatser sa att ska vi ha datorer på mobiltelefoner och IT-tjänster eller ska vi inte ha det? Det blev en konstig diskussion.
nu är ju vuxenutbildningen så att det används väldigt mycket digitala verktyg i undervisningen och att det är mycket undervisning som sker på distans. Och då gäller det att hitta studier som kan hjälpa oss att nyansera debatten. Vad finns det för möjligheter och utmaningar med att använda distansundervisning till exempel? Och vi hoppas då att vi i den här avsikten kan ge lite konkreta förslag på hur det här kan gestalta sig. Och om vi då kommer till resultaten, på ett övergripande plan så kan vi se att lärare framförallt jobbar med tre övergripande strategier för att individanpassa undervisning. Och det första är gruppering, att man ser till att olika elever med olika behov och förutsättningar hamnar i olika grupper. Och det där kan ju göras redan innan eleverna kommer in i undervisningen. Att man validerar deras tidigare kunskaper och sen ser till att olika elever hamnar i den kursen som passar dem. Men lärare kan också göra det inom ramen för sin undervisning, att skapa olika undergrupper. Den andra övergripande strategin handlar om differentierad undervisning. Att lärare möter alla elever som samlar grupp eller kurs. Men att ha olika tekniker som tilltalar olika elever. Det kan handla om att ha en variation i vilka exempel som används i undervisningen som tilltalar olika elever. Och man kan också differentiera i form av olika övningsuppgifter till olika elever. Men det här är ju det är svårt. Det kräver väldigt mycket kunskap från läraren om de olika elevernas behov och förutsättningar. Den tredje strategin, det är individuell handledning. Att läraren helt enkelt droppar lite det här med gruppen som sådan och istället riktar sig till eleverna individuellt. Men det får ju till konsekvens att kanske varje elev får mindre tid med läraren. Vad är det då för slutsatser som vi kan dra förutom det här att vi har identifierat att det finns olika strategier som lärare jobbar med? Jo, vi har hittat tre översiktsfynd som handlar om individanpassad undervisning generellt. Och det första där är att det tycks vara så att elever, alltså det är viktigt vad läraren gör, men elever också inspireras av varandra. Och speciellt elever som har mindre tidigare utbildningserfarenheter, de har ett behov av att inspireras och imitera elever som har kanske längre erfarenhet av utbildning. Och att då är det ganska viktigt för lärare att stimulera till det. Att elever kan ta efter varandra, låta sig inspireras av varandra. Det andra som vi kan säga om individanpassning generellt är att studierna visar att det är viktigt att knyta an till elevers tidigare erfarenheter. Elever inom vuxenutbildningen, de kommer till undervisningssituationen med väldigt rika tidigare erfarenheter, kanske från olika yrken, olika livserfarenheter. Och att det kan vara viktigt för en lärare att knyta an till den erfarenhetsrikedomen som finns. Det finns exempel då i forskningen att någon som har arbetat som grisuppfödare har väldigt andra erfarenheter än de andra i klassen. Och då kan läraren jobba med exempel som skapar resonans för den här eleven i förhållande till undervisningsinnehållet. Det tredje, det handlar om interaktion och dialog. Det här är ganska övergripande generellt resultat, men att det är viktigt för att läraren skapar förutsättningar för dialog och interaktion både mellan lärare och elever, men också mellan eleverna. Och
det här är ju inte minst viktigt för att se till att de vissa elever som då behöver imitera andra, att det finns sådana möjligheter. All right, om vi går till översiktsbilden vad gäller digitala verktyg, så kan man väl säga det att de studierna som inkluderas i översikten, de visar att olika elever har olika förutsättningar att delta i en undervisning som använder digitala verktyg, till exempel som distansundervisning. Och att det finns då elever, att den typen av undervisning ställer ganska höga krav på självdisciplin, och att eleverna har förmåga att själva ta ansvar för sitt lärande. Och att för vissa elever så är det möjligt, för andra så är det kanske inte det bästa sättet att delta i undervisning. Men det är också så att de här studierna visar att digitala verktyg kan komplettera klassrumsundervisning. För att det kan vara så att vissa elever har ett starkt behov av repetition, och att det kan kännas olustigt att be läraren repetera någonting i klassrumssituation. Det kan ju också gälla på distans, kanske ännu mer så, att man sitter hemma och inte känner sig bekväm med att säga, kan du ta om det, kan du repetera det. Men om läraren använder inspelade lektioner till exempel, så är det möjligt för elever att repetera innehållet hur mycket som de vill, och att det kan vara bra för deras lärande. Slutligen så vad studierna visar, och det här är ganska generellt och allmänt resultat såklart, men inte desto mindre viktigt, det är att det tycks vara viktigt att ge en väldigt god introduktion till eventuella digitala verktyg som ska användas inom undervisningen, och att ibland kan man inte tänka på det tillräckligt. Så på samma sätt som man som lärare introducerar ett nytt läromedel, så här ska vi använda den här boken, det här är mina förväntningar på dig, så här ska ni jobba med övningsuppgifter och sådär. På samma sätt så bör man vara väldigt tydlig med, okej, hur använder vi det här verktyget, vad förväntar jag mig av er, och att verkligen introducera. Och då kan det vara så att vissa elever kanske inte har grundförutsättningarna, att alltså den digitala kompetensen helt enkelt, att använda vissa verktyg, och då är det väldigt viktigt att identifiera det, att uppmärksamma det och att erbjuda extra stöd till det. All right, men så det var resultaten i korthet, och det här kanske inget jätte chockerande, det här låter väl som ganska rimligt. Och så blir det ju när vi samlar studier för att identifiera och hända sig här tillsammans. Då är det de här de allmänna dragen, de viktiga dragen som är genomgående för de olika studierna. Men vi tror att det är väldigt viktigt att vi ändå lyfter fram det, och att skapar att den här översikten då kan fungera som ett verktyg, att lärare i sitt kollegiala lärande, att det här är ett diskussionsunderlag för lärare, och att man verkligen kan använda den här för att utvärdera sin egen undervisning och att hjälpa sina kollegor. Men nu är det ju så att den här forskningen som ligger till grund för översikten, vi måste ändå konstatera att den är inte väldigt omfattande. Vi har fokuserat på skandinavisk forskning för att det kan finnas så stora skillnader mellan vuxenutbildning i olika länder. Så därför har vi gjort bedömningen att det var viktigt att vi huvudsakligen fokuserar på forskning som motsvarar eller liknar vuxenutbildning i Sverige. Och det är ju de andra skandinaviska länderna inte minst.
Men det finns också studier från Community College i USA som är inkluderade i översikten som kan vara intressanta för lärare inom vuxenutbildningen. Men då måste man vara medveten om det, att det finns vissa kontextuella faktorer som är ju ganska annorlunda. Det finns andra typer av elever på Community College som också finns inom komvux. Men ändå, vi har... när vi har inkluderat sådana studier så kommenterar vi det och försöker diskutera okay, hur kan vi använda den här forskningen för ett svenskt sammanhang. Okej, okay. Då tänker jag att jag vill bjuda upp Camilo och Hanna för att diskutera resultatet. Okej, stort tack Pontus för den genomgången. Då har vi en liten frågestund. Jag har lite frågor, men det är roligare om ni i publiken ställer frågor. Och då får ni en mick och så får ni gärna säga vem ni är och var ni kommer ifrån och sen era korta fråga. Men under tiden ni väntar på det så tänkte jag vända mig till dig Hanna och fråga. Nu har du har läst den här i förväg, du har lyssnat på diskussionen och varit med i den. Vad kan du så att säga, vad kan du göra med den här översikten? Hur kan du liksom förvalta den in i klassrummet? Som sagt, den riktar sig fram inte så mycket till rektorer egentligen, utan till lärare. Så att, vi har en gång i veckan så har lärarna kollegialt lärande liksom schemalagt av de lärare som jag ansvarar för inom min organisation, ska jag väl då säga. Jag har ju inte det utifrån upphandlad verksamhet. Men där är min tanke att det här, precis som andra bitar som vi behöver liksom fortbilda oss inom, digitalisering och arbetsmarknadskunskap och så vidare, så ska den här vara en del för lärarna att resonera kring då. Och Pontus och jag satt och pratade lite innan, vad är det som man kan liksom få ut ur det? För att, det finns ju en risk att man som lärare tänker, man vet att det finns mycket forskning och så. Det tror jag att de flesta som är aktiva inom vuxenutbildning är medvetna om, att man kan kanske bli lite motstulen och känna att jag var falsken, att det här är ju en jätteviktig skolform, varför forskas det inte mer? Och varför forskas det inte mer i Sverige framförallt? Så tänker jag att man kanske får se det här som en början till någonting. Och att hitta utifrån det som i översikten, de gemensamma liksom vokabulären som finns kring det, de begrepp du nämnde, att det kan vara som en utgångspunkt. Så det tror jag kan vara bra. Ser inga viftande händer ännu. Då vänder jag mig till Pontus. Du beskrev att det fanns ganska lite forskning på det här området. Samtidigt så sa du att ni hittade 17 000 studier i början, vilket låter i alla fall väldigt mycket. Och sen så trattade ni ner till 15. Har ni liksom inte varit lite väl bryska då i den här gallringen när ni bara fick 15? Nej, ett problem för oss har varit att det finns, eftersom barn- och ungdomsskolan är ganska standardiserad och liknar, det finns likheter mellan länder, så finns det ett sätt att prata om de skolformerna i forskningen också. Inom vuxenutbildningen är det annorlunda, så att när vi samlade in forskningen så var det väldigt mycket som handlade om högre utbildning, väldigt mycket som handlade om gymnasieskolan, väldigt mycket som handlade om privat organiserad utbildning och utbildning inom företag och sådär. Så att det förklarar att vi fick 17 000 artiklar. Och givetvis är ju det ett stort hinder för lärare inom vuxenutbildningen också att få tillgång till forskning. För det är inte så tydligt, man kan bara söka på vad finns det för tidskrifter, hur hittar jag det då? Så det var ju ett stort arbete som vi fick göra, att det är ganska mycket brus. Sen har vi också såg att de här studierna som vi till slut lyckades samla ihop, de forskarna, de pratar inte med varandra, de refererar inte till varandra. Så att det tycks vara nationellt liksom, isolerade forskningsdisciplin också. Att det kanske forskare i Sverige pratar om vuxenutbildningen i Sverige med god skäl, eftersom den kan skilja sig från vuxenutbildningen i andra länder. Men att det är också ett problem att de inte pratar med varandra. Okej, då har vi en fråga. Tack, Bodil Båner, Sveriges kommuner och landsting. Jag är också lite nyfiken i den här gallringsdelen när du sa att
man dessutom har med sånt som alla forskarna liksom enas om att ja, men det här är relevant. Var det i den här gamla situationen liksom mycket som försvann där, eller så var de väldigt liksom eniga i att ja, men det här är verkligen klockrent för det som vi studerar här? Nej, vi har olika sätt att kvantifiera det, så att, som vi inte har redovisat i rapporten, men de var hyfsat eniga då. Men det är viktigt att påpeka att vi har ju inklusions- och exklusionskriterier som är ganska tydligt definierade, och för den här rapporten så var det ett tydligt sådant kriterium var individanpassning. Så att det fanns forskning som inte specifikt nämnde individanpassning eller individualized instructions eller liknande. Och det begreppet kan vara policydrivet, och det kan också vara forskare som har pratat om individanpassning implicit men kanske inte explicit uttryckt det i sin studie. Och då kan det vara så att den har fallit bort. Men experterna var ganska eniga. Okej, du har varit inne lite på det, men om du fick liksom önska vilken typ av forskning som skulle bedrivas inom Compass för att liksom, som skulle kunna addera till de här studierna, vad hade du sett för intryck på dem? Så någonting som vi har tänkt på, det är att det finns en hel del forskning om vuxenutbildning som rör sig på någon slags systemnivå eller som tar upp ramfaktorer och strukturella förutsättningar för att bedriva vuxenutbildning. Vad som är ett behov fortfarande, det är att få reda på okej, men vad händer i praktiken i undervisningssituationen? Så att det behövs mer praktiknära forskning. Som varken går in i klassrummet eller går in i forumet, distansplattformen, för att studera okej, vad är det som händer där och varför. Det är en som är praktiknära forskning. Hanna, du har berättat lite om hur du skulle kunna arbeta med den här. Vad liksom övrigt önskar du dig för att kunna liksom bedriva en vuxenutbildning som är ännu bättre än idag? Ja, dels mer forskningsanslag och så vidare. Och sen så också att man kanske betraktar vuxenutbildning som en liksom riktig skolform. För jag uppfattar det inte riktigt som att det är det jag som liksom kom in som ny. Det var liksom lite så här suddigt i kanterna, kan jag tycka. Eftersom det blir mycket spegling av grundskola och gymnasieskola. Att det blir som en liksom allt i ett på något sätt. Men sen så tycker jag också att man... Eller jag hoppas att komvuxutredningen som ju släpptes för snart ett år sedan, eller att man lämnade in den, men att man tar en del av de förslagen som man faktiskt har föreslagit där, men att man också lägger till det som man nu nämner i SFI-utredningen och som man också vet jag resonerade kring vad det gäller att lagstadga liksom elevhälsa inom vuxenutbildning. För så som det ser ut idag så är ju minst lika stora behov inom vuxenutbildning som inom ungdomsskolan, skulle jag säga. Vi har många elever som är traumatiserade, som kanske har behov av kuratorstöd, och vi har också behov av kurator kanske för att handleda lärare och pedagoger kring hur man ska hantera de här. Plus att också specialpedagoger behövs på samma sätt här. Bara för att man passerar 20 så är det ju inte så att en NPF-diagnos försvinner, eller att man inte har läs- och skrivsvårigheter längre, utan kanske snarare att det är ännu mera påverkar individen ännu mer om man inte har fått möjlighet att hantera det under sina tidigare skolår, eller om man kommer från ett annat land till exempel. Så det tänker jag är jätteviktigt utifrån liksom ett politiskt, för att vi också inte ska behöva känna att om vår budgetram krymper, så då ska vi bara titta på det som är lagstadgat, och då är det ju tyvärr så att man kanske behöver se över just de resurserna. Jag kan bara kommentera lite snabbt att fokus för den här ansikten har ju inte varit den typen av frågor, alltså vilka resurser behövs och sådär. Vi har inte tittat på faktorer då, utan bara på vad som händer i undervisningssituationen. Men att
de experterna som har granskat sen, de har också lyft det här, att det här är ju otroligt viktigt, alltså vilka resurser som finns då för elevhälsa och så där. Men det är alltså ligger. Så om jag får säga något till så är det väl också att kompetensutveckling för lärarna har man ju också, lyfter man ju också tror jag i komvuxutredningen, för med inriktning just mot vuxnas lärande, och det saknas ju också idag när det, så fort det kommer en konferens, nu har ju faktiskt Skolverket börjat producera material, men även om det någon annan organisation som gör det, så är ju lärarna, man märker att det finns ett oerhört sug efter den här typen av utbildning, att man kanske har fått gå på gymnasiefortbildning som kanske inte är helt liksom anpassad efter just vuxnas lärande, och det tror jag, det hänger ju ihop med forskningen tänker jag också, så att, och sen så också att man gjorde någon miss när man inte la in liksom lärarlönelyftet på för lärarna av vuxenutbildningen, för det finns ju risk att man hamnar efter statusmässigt och lönemässigt också, men det bestämmer inte jag, jag vill bara säga det. Okej, Jörgen, det börjar bli dags för en dörr, men innan vi applåderar Hanna och Pontus, för vi vet att när man gör det, då reser sig alla upp på vår sida. Så två jättekorta saker. Det finns några rapporter till de som tränger sig fram först och tar några längst bak, och annars så finns det en informationsblad som är tryckt större version. Sen vill jag bara påminna om det här seminariet som vi har imorgon med ett konkret exempel om hur man kan forska praktiknära i skolan. 15:45 här, så välkomna tillbaka. Och nu får ni jättegärna applådera Hanna och Pontus.